vi kör. Jag vet inte, förlåt, vad sa du, sa jag? Vi kör nu. Jag sa, nu kör jag. Förlåt, välkommen. Jag har det på USA. Nej, hur, vad säger du efter det här? Jag har det på USA. Vad säger du om matchen och förlusten? Jag hakar på vad du säger. Vad säger du om matchen och förlusten? Ja, det är ju tufft såklart. Så jag vill tacka för allt ni har gett mig. Allt jag har fått uppleva här inne med Tre Kronor-tröjan och även mina år i Rögle som ungdomsspelare var fantastiska. Så otroligt glad, tacksam. Såg du vem det var? Var ju schampokille. Ni gick på ångerna, Filip, ett tag. Det var så att ni lyfte från isen. Berätta om känslan kring första perioden. Oh. Do you speak English? Filip, what do you say about the first period? En spelare har vunnit många pokaler och så vidare. Vad går man in och säger till killarna inför tredje? Ja, jag jobbar i 20 minuter och hoppas på det bästa. Finns det några speltekniska detaljer som ni måste förbättra, Leo, i den tredje perioden? Jag har ingen aning, ursäkta. Ja, en kort intervju med Leo Komarov. Inför den här tredje perioden, underläge på väg mot 13:e raka hemmaförlusten. Ja, men det är säkert irriterat och på något sätt så behöver man kontrollera känslorna också. Oj, vad händer där? Ja, oense, irriterade på vad som händer ute på isen, diskussionen om vad som är rätt, vad som är... Irriterade, frustrerade. Oj. Gör kaffe, vi har den där målvaktsklubban. Ja, det är välfyllt i de båda utvisningsbåsen. Träningarna är liksom som en svamp som bara suger åt sig. Oj, kolla Oskar, nu kastar han handdukar på det också. Kaxen har gjort 3 mål nu, vet du. Här är handduken alltså från Oskar Möller. Ja. Ja. Ja, men det är... Man märker allt att lägga fokus på. Jag har nästan glömt bort. Jag hade smattat dina utläggningar, Patrik. Nej, men det är lite grann det ni pratar om. Det är en väldigt tajt och jämn match. Och jag känner att vi behöver vara noggranna vart vi tappar pucken. De är jättebra i sina omställningar, Rögle. Så i övrigt så tycker jag vi gör det bra. Har du satt dig på en pall nu, ser jag. Jo då, bästa ute. Vilken är annars den bästa uppvärmningsövningen? Vilken är viktigast? Oj, Raffar. Ja, det är nog en kaffe innan. Det är så all right. Nej, jag tror jag missar. Fan, otroligt. Du är väldigt nära att stöta. 35 år gammal, jag ser inte pucken. In. Tror du det är så jävla lätt att vara coach? Ja, det är det. Det är det jag gör. Jag vill inte byta jobb. Jag säger inte att titta på. Jag säger inte att det är svårare än det här. Det är enkelt här. En vinst. Får börja tacka Jimmy som sa att vi skulle vara lite extra nervösa när vi kom upp hit, men det blev lite tvärtom. Du hörde det? Ja, jag hörde det, stod i gången, så att tackar han för. Vilket TV4 en pisskanan, därför jag ska kryssa tåget. Förmodligen undrar var Patrik Westberg är någonstans, så är det för att han sitter fast i, har suttit fast i trafiken. Här är han! Han kommer att ta över den här matchen inför den andra perioden. Ja, 2,5 timmar i bilkö, det är ju en bra uppladdning. Vad fasen, festen har börjat utan mig. Jag kommer tillbaka till andra, kör hårt, Henke. Det ser vi väldigt mycket fram emot. Välkommen hit, Patrik. Vad tänker du och vad är de viktigaste direktiven för fortsättningen här? Ja, det är väl att den första jag funderar på, det är hur en vuxen man som dig inte kan ha vinterdäck på bilen och vara i tid till jobbet. Ja, men det är roligt att vara här. Ja, det är kul att du kunde komma till slut. Tack snälla. Erik Gustafsson, lagkaptenen i Luleå. Det misstänker det är du som får förklaringen. Vad säger de om den där målsituationen egentligen?
Hon säger att hans klubba eventuellt är inne i målgården. Och de är bort målet. Det är så fruktansvärt pinsamt. Du får se. Den här jävla skiten de håller på med. Det är så jävla frustrerande. Jag försöker spela hockey och gör allt för att göra mål. Så dömer de bort när de ringer från Stockholm för det här. Det är så jävla dåligt. Otroligt imponerad att du kunde hålla det där talet så nära in på match. Det hade inte jag klarat, kan jag säga. Var det inövat? Några gånger. Om du inte visste så gillar jag kontroll. Så att jag har försökt memorera det där talet en månad. Så att det satt, tyckte jag. Den färg sa så länge det var fair play. Men sen kan man ju aldrig vinna en match om de domarna plockas fort. De ramlar. De plockar oss hela vägen. Vi kan ju inte vinna hockeymatchen när det ser ut så här från domarnivå. Har du fått något svar på några, eller utav så här, vilken situation är det du är mest frustrerad över? Ja, andra perioden där när de får och ramlar överallt och de plockar oss liksom, och sen en femma på Per Svensson på slutet. Jag vet inte riktigt om, ja, hit här, vad fan är det där? Oj! Nej, fan. Jag visar inte bilderna, ta bort tvn för fan. Det var väl liksom bättre, vi tappade lite egen zon och sådär. Jag tycker att andra perioden var steppet i rätt riktning. Vi fick lite långa anfall och sådär, men vi borde ha gjort något mer mål. Sorry, jag är lite trött. Jag spelade precis. Jag förstår. Jag gillar att göra mål mot Västerås. Jag brukar göra det. Ja, målgesten där efter framförallt andra målet. Är det en liten psykning kanske, eller? Ja, med deras lagläkare tänkte jag. Han brukar ju rapportera saker så att jag tänkte att han såg och filma oss här i båset, så då kunde han filma min målgest också och skicka in till disciplinnämnden kanske. Ja, det där har blivit omtalat här. Är det någonting som ni har pratat om och använt som tändvätska på något sätt? Absolut, gör vi det. Om man står och filmar oss i båset och håller på så där, då är det klart att det blir tändvätska.